vi göra då? Vad ska vi göra där? Jag vet inte. Nu ska vi äta mjöl eller? Äta mjöl? Eller signera skivor kanske? Ja, det tror vi ska göra. Kan vi börja där? Mm. Kan vi inte göra lite av båda då? Ja, kanske. Lite av varje kanske. Dricka en ubåt och signera skivor. En inverterad ubåt. Ja. Så här gör man. Har du några tricks? Ja. Du har ändå så här. Gjort en del sånt. Jag fick göra så här när jag kittade fram då. Och där trillar händerna av. Två stumpar va? Nej! Brutar de så va? Nej! Du ska sajna nu då. Man får ta pennan och bara... Kommer du tack så mycket? David, du, det händer. Det händer en grej i det första va? Så va? Yes. Fan. Jag får öva lite igen. Och... Men den är svart, skulle den inte vara i guld? Småningom. Den kom i 2 veckor. Ja. Okej. Okay. Vem är det av er som du ser? Ja, nu finns det på tejp. Är det du som gör de här klippen? Ja. Det ser de bra? Jävlar. Du är helt löjligt. Du är uppe en jam. Ja, det är det. Bästa lyssnare. Jag vågar inte ens. Det går inte. Då har du en jävla guld. Ja, det här. Du går gott heller. Ja, jag vet hur det här kommer att sluta. Jag vill inte sitta på den vingen. Jo, nej. Jag tror jag kolla. Vad var det jag sa? Jag såg att det inte skulle gå. Han... Nej, det går till helvete. Men det var ju ganska coolt. Jättefint. Ja. Vadå, vi signar alla bara överallt? Vad fanns mest? Jag tror det. Ja. Den här är till och med tjockare. Oj. Det låter mig lika om bilen. Nej, det går till helvete hela tiden. Ska vi skicka runt skiten så kör vi allihopa. Ja, bara tarra först. Tarra lite, ja. Som jag har haft så... Det var ett tag sedan du skrev autografen nu, va? Enna måste skriva också. Ska inte du köra? Jo. Ja. Du ligger efter den nu. Jag har bara 2 händer, va? Oj, jag filmar med den ena. Den som får denna, han kommer bli rik en dag. Sanna mina ord. Jag får denna. Här du. Ja, den är så jävla bäst. Så. Är klara? Yes. Ja. Så när vi... Så jobbar du. Fan... Än är jag. Ja, första sittningen klar. Det blir alltid lite speciellt just det här med dig. Och mig. Än är jag. Ja. Vilket jävla... En riktig sån här milstolpe. Första maxisingel. Ja. Inte dumt. Det här är ett jävla sig. Ja. Och... Än en gång för alla de som undrar. Så här ser ju fromsen ut. Den klär dig faktiskt. Det gör det. Ja. Bra t-shirt. Baksida. Och inte bara vilken baksida som helst. Snygga killar. Ännu finare signingar. Robert och Lager såklart. Sony Music Columbia. Dit ska vi åka och festa som fan någon dag. Ja. Bra va? Nu checkar vi. Ja. Vad är det som är på gen nu då? Vad har vi gjort och vart är vi på väg? Jo, vi har gjort The Big Rock Show. Ja. Med... Åk med! Ja. Jag skickar iväg lidsängar. Ja. Och baseplayer där. Och baseplayer. Nu är de borta. Ja. Äntligen själva. Jo, vi har gjort den. Och sen så... Det är det. Ja. Vi får vänta på... Ja. Störa man igen så ska jag döda honom. Ja, det är bra. Så vi har gjort det och det var roligt. Väldigt otippad regissör / producent. Ja. Fast han var jävligt skön, så det blev bra. Och sen så gjorde vi Aftonbladet intervju. Det var en liten annan typ av intervju. Men han blev bra också. Ja. Och här är Johanna.
Och där hon har varit på buffén precis. Ja, du. Och jävlar. Så och där är våran taxi. Ja. Och nu ska vi till Sony. Ja. Eller Sony. Sony ska vi se i Stockholm. Okej. Okay. Så då tar vi. Ja, gör det. Bye. Det kanske inte vill veta. Alltså hur många som har förhandsbeställts? Ja. Nej, inte mer än de här 50 som vi skickade iväg idag. Alltså som jag vet. Herregud. Men du menar den här vinylen? Att du tänker på... Nej, jag vill veta hur många singlar som kommer att gå iväg. Hur många... Jaha, hur mycket vi ska göra. Nej, det vet inte heller. För det här är ju bara vinylen, förhandsbokningen. Mm. Det var de 50 som vi precis... Vi kommer att... Vad händer med dem då? Men det är ju folk som har beställt då? Ja, precis. Men här kan man bara beställa vinylen ju. Ja, men det här är en marknadsfråga som du ska snacka med mig om. För jag är bara en sån här... Nej, jag tar tillbaka sen. Ja. Men alla såna här grejer kommer du kunna få reda på imorgon efter för Martin. Med skägg. Va? Han är liksom... Martin med skägg, okej. Okay. Han har skägg så han är seriös typ som du. Ja. Ja, men nu tycker jag mötet är avslutat. Klockan är 17:05. Men, ja, men... nu kör ni ut det på tävling. Jag kommer ju lägga upp via Facebook. Cyanide Death Stars här på Bandit. Från en annan Death Stars till en annan död. Death Destruction. Fast där sitter ordet ihop. Och det gör ju Death Stars också visserligen. Så att, vad håller du på filmen nu? Ja, jag tror det. Nej, ja. Nej. Nej, bryr dig inte om mig. Death Destruction med Band Burken och Peter kommer med och leva på Band Boat 11. Och då kommer det vara ett jävla klös. Det, eller rens, som man säger. Alltså, det, kan man säga att det här är så här västkustdöds? Nej. Ja, jag skulle säga att det är mer östkustdöds som är Florida. Nej, men vi tycker nog att det är där just när det ska vara så hårt. Och det är ganska ointressant. Det är viktigt att det är bra. Ja, visst. Och att absolut. Det är ett rejält sväng. Ja, den ska ju gunga på liksom. Ja, så att musiken är nog så jävla hård hela tiden. Utan det är nog, det är himmelskt att det blir så jävla hårt. Mycket, så jag tycker nog att det är stunt oss mer som ett jävla sitopp på 11. Oj! Ja, jag tänkte komma på det själv. Därav skägget då, Martin. Ja, det måste vara. Ja. Så jag börjar lite småttare. Hur går skägget? Ja. Vill du skulle ha sparat skägget längre än hår egentligen? Ja, det blir inte svårt. Nej, det är snyggt. Men vad kul. Plattan och hela Destruction kommer i augusti. Yes. Monster of Puppets, Metallica på Bandit. Idag är det topp torsdag och Molins band Burken Speaking tillsammans med Death Destruction som har hängt kvar. Bästa Metallica-skivan? Black Album. Finns det någon? Jag frågar, du gillar det. Jag har gillat Metallica. Nej, det gör inte. Monster of Puppets. Ja. Introt är ju helt grymt faktiskt på den skivan. Ja, på Battery. Bestämde ni att det är den skivan eller vadå? Ja. Tycker inte jag om henne. Nej. Du tycker jag säkert någon annan. Du sa svarta blattar. Jag sa Black Album. Så att du får inte gå med. Oh. Som vanligt. Jag hoppar. Death Destruction kommer att se på Bandit Boat 11. Då kommer snacka lika mycket då och säkerligen. Ska vi spela lite också? Spela och prata. Nej, vi klockar inte. Det ska bli jävligt kul. Och EPN, The Fuck Yeah Live-EPN, den har jag som jag håller i handen. Som är en vinyliserad. Ett nytt ord, yes. Som vi tänker. Den här vet du, det är din. Jag lägger upp en bild på den och via Bollsmannens Facebook. Skivan släpps. Den köpte den 5 va? Mm. Augusti. Ja, just det. Ja, EPN är också snart. Precis, snart. Ja. Och så blir det festival i sommar. Yes. Det var Metatan och Geroi. Som även vann en pris på Band Rock Awards till Jernberg som är och jobbar med det där. Han står där bortom. Grattis! Tack! Oj. Ge han inte för mycket nu då blir han så världens bästa man då. Vi ska hänga uppe på Getaway hela helgen också. Då är vi där. Det är 10 mil från Bollnäs. Då åker jag ner och som säger det. Tar du med dig folkkorven? Det vet ni. Ja. Jag tror att det är någon som märks om vad ska du bror då. Ska han få? Ska du inte se något? Ja, vi har ju en folkkorv här i rummet. Det där var så konstig humor som bara de i rummet förstår. Men tack så mycket för att ni kikade förbi. Tack för att ni fick komma. Ja, ni får komma när vi ses någon gång. Ja, kolla in vår Facebook här nu och sådana goda grejer. Vi har sådana schyssta videobloggar också som ligger uppe. Från sjuka, nej, de är bara rätt goa så. Vår ny Facebook nu måste jag säga.
ja, ny Facebook har också. Och ja, det är mellanslag i Structure. All right. Okay. Det är något med de här med bokstäverna där som gör att det knasar till sig helt enkelt. Skit i det, nu snackar man mig. Ja. Jo, ingen grå. Ingen vinnande så. Men live-ans, jag ska chilla ut Sanna på vägen också. Här har vi hemsidan band.se, morgon kring fredag kommer Storstad Fredrik in. Och Peter och jag snackar ny rock och massa annat fint. Det är bara att köra på. Fuck yeah, som du säger. Fuck yeah. Okay. Daddy Rules. Daddy Rules. Mm. Bye. Bye. Vad var det? Bye. Bye. Snyggt! Bye. Åh, Tourette-skillen är så roligt.